God morgon. Annika heter jag och har den här kanalen som heter I en by på landet. Och så här års så kan ni nästan se runt omkring mig vad det handlar om. Det handlar om odling. Jag är omgiven av massa med plantor här i mitt växthus. Och klockan är 8 på morgonen. Jag har varit uppe ett par timmar. För att jag tycker det är ganska skönt att vakna på morgonen. Jag tänkte nästan att jag skulle gå ut ännu tidigare och börja filma. Men det är lite molnigt idag ska jag säga. Så det är inte så jättevarmt. Utan jag behöver jackan på mig även här inne i växthuset. Annars är det ju solen då som värmer upp här inne. Och det är ju härligt med fågelsången. Men den är nästan ännu bättre när det är soligt. Men om vi lyssnar lite nu så hör ni nog. De sitter inte så där precis utanför växthuset här nu så att jag vet inte hur bra ni hör. Men det som är mest energiskt är ju den svartvita flugsnapparen. Eller de svartvita flugsnapparna ska jag säga. För att jag har upptäckt nu, igår när jag satt på gräset och borstade pälsen på Sune och la ut tussar så här vet ni, i gräset för de som vill ha och komma och hämta. Så var det 3 stycken svartvita flugsnappehanar som satt i trädet och tittade på oss. De varnade inte, det var som att de kände sig trygga när jag satt där och hade koll på katten. Annars så kan de ju sätta igång och varna mycket när en katt går förbi. Men 3 stycken var det. Men jag är inte lika säker på att det finns fruar till allihopa. En däremot vet jag ju att de har flyttat in i en holk. Eller jag tror i alla fall att de har bestämt sig. Men där har jag sett en hona då. Men de är ju lite mer, de är ju tysta liksom honorna. Så man lägger ju inte märka till dem på samma sätt. Och de sitter ju inte där och konkurrerar med varandra heller. Så vi får se. Det är ju lättare sen när det börjar matas i holkarna. För då blir det ju så här skytteltrafik och då är det ju lättare att upptäcka vad som är verkligen är bebott och vad det har blivit små familjer någonstans. Så det är ju den holken och sen är det ju den som sitter på verkstadsväggen. Där är det ju blåmesar har jag sett också. Tror också att de har bestämt sig. Det var det där i fjol också. Däremot så är det ju det här med kameraholken, vet ni det? Så de vill inte flytta in där. De är kollar. Och det är någon flugsnappare speciellt som bara sitter och kikar lite in genom hålet. Så. Men det kanske är bristen på fru som gör att han inte har flyttat in där.
Annars så hade det ju varit roligt, men det är som att de vill inte bli bevakade. Sitt privatliv. Ja, det får vara som det är. Jag kan inte göra något åt det och jag kan ju inte flytta kameran till någon annan holk för det måste ju vara en specialbyggd som har plats då för en kamera. Så att det går ju inte. Man skulle ha en sån här liten spionkamera bara, man bara liksom liten knapp som man sticker in bakifrån eller så. Och sen är jag ju beroende av wifi också då till kamera. Och då fick jag börja dra ledningar och grejer och då blir det lite för stor apparat. Så att det blir som det blir, något år kanske de vill bo där i alla fall och jag får inte ge upp än. Men nu så tror jag att det är på tiden att de sätter igång. De som vill bilda familj. Nu är det den, är det 10 maj då? Det är tisdag idag. 9, 10, 11, 12. Ja, det är det nog. Det är nog 10 maj. Jaha, vad har jag mer att berätta? Jo, som ni såg i inledningen här så satte jag ut hammocken igår. Och det är ju ett vårtecken. Den andra katten, Sören, han tyckte att det var en väldigt bra idé. Så han la sig bredvid mig där. Han brukar sova där på nätterna på sommaren. Men det tror jag inte att han gjorde i natt. Det var nog lite för svalt i natt så han låg någon annanstans. Men nu är de ju ute mera så nu går de nästan inte in alls. Utan nu sover de. Antingen i utedasset eller någon annanstans. För utedasset är liksom inrett för katterna också. Ja, så att det som mycket av mitt liv handlar om just nu när jag är hemma, det är att jag på lördag den 14 sätter igång att sälja plantor i min lilla butik som är här ute vid vägen. Och det har jag gjort i några år nu. Och i år känns det känns i alla fall som att jag har mera än någonsin. Och det kan nog stämma för att i år har jag utnyttjat växthuset mycket mera just för plantorna. Jag har ju inte sått så mycket här ute, utan jag har sått inne, men sen har jag burit ut mer och mer här efterhand. Så fort det var liksom slut på de frostnätterna, då när det var många efter varandra. Och jag kollar då på tidingsprognoserna och sådär så vågade jag i år att sätta ut mycket mera. Så att ni ser ju lite grann här av det runt omkring men det är ju mer än så. Inomhus har jag ju fortfarande petunior och gurkor och pumpor och sådana saker som är känsligare och som jag inte riktigt vågar sätta ut än. Utan de får ju då flytta ut. Det blir ju svalt för dem när de flyttar ut i butiken för där har jag ingen värme. Jag kan sätta på en kupévärmare har jag där så att kanske för att ge dem en lite enklare övergång så skulle jag kunna göra det. Men jag bär ju inte ut allting på en gång för att det är ju mörkt där inne också. Jag har ju några små fönster men det förslår ju inte så mycket. Så därför så försöker jag då att fylla på istället efterhand. Så att jag börjar med att sätta ut lite grann av varje och sen får vi se hur nätterna blir. Ibland har jag burit in gurkorna på nätterna för säkerhets skull. Det här är de tomater som ska vara motståndskraftiga emot potatisbladmögel. Och det är första gången jag testar dem så det ska jag ha mycket av i min egen odling. Så det blir spännande. Det är två sorter, de heter Irishka och Koralik. Jag tror den ena är polsk och den andra rysk eller någonting sånt. Och den ena har körsbärstomater och den andra normalstora. Jag kommer inte ihåg vilken som var vilken. Här har jag också planterat om lite som perenner som jag sått. Den där heter Bollmåra.
Och växtsättet är ungefär som mårorna som växer milt, och gulmåra och vitmåra och så. De är lite ljusa, så att det var nog på tiden att de fick egna krukor. De får väl lite näringsbrist. Lite purjo. Här har vi kvar lite broccoli och purjo. Heter det? Brysselkål. Här också då lite kålplantor och grejer. Här nere har som jag inte har omskolat än, det är solhatt. Tyckte inte de var så stora än. Den där steppsalvia har jag inte heller omskolat. Den är kanske är på tiden att jag gör nu, för de har det ganska trångt. Lite mer persilja där. Här sådde jag igår bönor. Störbönor som är kokbönor. Och här så har ärtorna kommit upp. Jag försår dem för att jag tycker det är smidigt att sätta ut dem sen. För då vet jag hur många som har grott. Och ja, det är lätt att placera ut dem tycker jag. Jag sår två stycken i varje cell. Det har jag gjort med bönorna också. Sen när man tittar över kanten här så står det tomater där också. Där står det några. Här är några smultronplantor som inte fick plats ute. Och spetskål och vitkål. Det är främst sånt som jag ska ha med. Jag kanske inte behöver så här många. Så jag får nog plocka upp de här rosellerna och omskola dem till försäljning också. Mera tomater, moneymaker. Det är en rosenkrage, en perenn som jag tycker är fin. De här prickiga bladen längst upp där. Och så är det lite kant med peta också. Och här är det lite av varje. Det är en del bollvivor som jag har sått i år. De där har faktiskt vuxit till sig ganska bra. Men sen har jag här som är lite långsammare. Jag kanske får sätta dem i varsin kruka i alla fall, att det kanske funkar bättre. Och sen är det ju tre olika sorters riddarsporre har jag. Här också, de är ju stora, fina. Mera moneymaker. Och så är det gula pärontomater och det är Gardener's Delight. Här utanför nu då så är det, ja, för det första jag har inte visat, har jag visat min nya kompostbygge här. Tror nästan inte det där, va? Men jag röjde ju lite grann ifrån lite bräderlappar och sånt som låg här. Det ligger lite ved kvar, men ja, ni kanske inte har sett den. Jag har inte lagt i så mycket än, men jag tänkte jag skulle börja med det torra som jag rensar bort i trädgården. Ja, ovanpå där i alla fall har jag satt smultron och jordgubbsplantor med. Och här så är det då, närmast är ju bollvivor som är sådda av mig, men som har övervintrat ute. Och så är det jordvivor där borta som jag gräver upp och delar på mina. Här också bredvid jordgubbarna ska jag säga så har jag tre stycken kanelros som är rotskott som jag har plockat upp förra året förmodligen. Här står det mera omskolade saker. Det är rosenskäror, det är persilja, det är blåklint och det där är en rosa fiat-migej som är perenn. Eller om den är ben, ja, jag vet inte. För migej brukar ju frösa sig. Och här har jag täckt sånt som står direkt på marken. Det är ju, ja, det är grönkål och svartkål. Jag täcker när det står så här just för solen också. Det är inte så farligt idag, men så att det inte blir solskador på dem. Ja, så ser det ut utanför här nu då. Växthuset är ju lite stökigt fortfarande, men jag har gjort en del.
Och så kan vi ju gå bort här då till min odlingsslänt. Jag har ju satt ut lite grejer där. Ni ser att det ligger ett plastlock där. Och där så har jag satt ut kålrabbi i den här bortre änden. Jag tänker hela den här bädden ska vara kål då, va? Och då tänker jag så att de som är lägst ska vara närmast solen. Och det är ju kålrabbin. Så därför sätter jag den i den här änden. Åh, hej, det är lite tungt här. De ser ut att vara bra. Och delosören, låg du under där? Men pojken då, var det skönt. Jag var förvånad, jag blev bara hörde ett litet grymtande. Okej, det får du allt. Bara du inte ligger ner mina plantor. Gubben. Nu måste jag stänga för det är tungt. Där går den ut. Ja. Var det bra ställe? Det har varit lite varmare. Ja, det har varit lite varmare där. Du är rolig du. Ja. Var det för kallt att ligga hemma och kan i natt? Ja. Men du får inte ligga ner mina plantor, förstår du. Sen bädden bredvid här så såg ni ju en annan gång att jag sådde rotsaker. Och jag har vattnat lite. Det kommer upp lite annat. Där också, det är ju mycket skogslök som växer här. Så det kommer upp en del och det får jag rycka upp efterhand. Så får vi se hur mycket mera ogräs det är. Det är lite kvickrötter också finns det ju. Men där får du inte ligga. Där är det nät. Så det är väl inte så bekvämt att ligga där, va? Och inte krafsa heller. Nej. Sören. Inte där. Du kan krafsa på andra ställen. Mm. Kom. Nu ser jag att det kommer faktiskt upp lite smått, smått. Om det nog inte är gräs. Kom. Ja, det är tveksamt om det är det jag sått eller något annat. Det här är ju lökbädden, men och vanliga löken har jag inte satt ut, men det kan jag ju göra snart. Men vitlöken är i den här änden, så den har ju kommit upp ett stycke. Sen behöver jag ju rensa förstås, jordgubbar och grejer. Och här har vi det jag satt ut också en annan gång. Det har blivit lite ljusa. Jag vet inte om det är vattenbrist eller... Ja, men jag har ju plantor att byta ut om det är så att det inte repar sig. Men även om en del... Om vi tittar på den här som ser sämst ut till exempel. Så kommer det ju sen nytt i tillväxtpunkten där. Så det kan funka. Jag var tvungen att dra igen jackan för det börjar blåsa lite kallt här nu. Här kan jag ju då snart sätta ut ärtor, men jag har lite, dels har jag några, de behöver jag plocka upp också. Det är ju fingervårdsblommor att sätta i kruka. Sen har jag, ja det är ogräs här också, va? Men jag hade lite portlack, ni ser att den blommar här nu. Så den har jag tagit in det mesta och börjat äta av. Och så har jag även några stycken vintersallad, är de här små buketterna. Den börjar också blomma så den får jag plocka in och äta upp också. Sen tänker jag att nu när jag har sått en hel del perenner så måste jag ju, kan inte ha dem bara i växthuset. Utan en del får jag nog räkna med att de ska övervintra ute i någon bädd. Och då tänker jag så här att om jag nu sätter ärtor och bönor emot bara ytterst i kanten där då mot spaljén här eller nätet. Så kanske jag kan ha lite små plantor på perenner i övriga delen av kragarna här.
Ja, jag funderar lite. För att de är lite för små för att sälja. Behöver växa till sig. Ja, och det här ska det bli tomater sen då, men de får vänta lite inne. Ja, fortfarande. Och här ska ju vara de som var motståndskraftiga då emot potatisbladmögel. Man kan ju sätta någon annan också och jämföra. Om den ena blir angripen men inte den andra. Här nere har jag inte gjort så mycket heller. Jag har börjat gräva upp för jag har just tidigare sått rölleka, sånt som ska vara rosa. Det har blivit väldigt stora ruggar av det. Och jag har tagit upp lite. Jag måste kruka dem. Jag får försöka ta bort alltihopa här så jag kan använda det här till något annat. Ja, det här är liksom blomrabatt, men det behöver ju också rensas, ser ni? Men det är sånt här som jag har fått ta tag i när det här mest bråda dagarna med försäljningen har satt igång. Och nu sitter han här och sjunger för oss. Och jag har inte satt dit någon kant här än på den här rabatten. Här är ju en ros, det är den kanelrosen som är då moderplantan till de rotsticklingar jag hade satt i kruka, och det kommer faktiskt mera rotsticklingar här ute. Jag får försöka att gräva upp dem, för de ska inte vara spridas överallt här, tror jag inte i alla fall. Men här så ser ni hur fina bollvivorna blir när de har fått några år på nacken. De riktigt har etablerat sig, de är verkligen granna, lite olika skiftningar i lila. Och det är ju lite vitt, men det är ju alltid övervägande lila, och det är kanske det att de korsar sig och sådär. Och då blir det lila dominant. Så kommer det upp, nu är det knoppar på de här tulpanerna också. Det har faktiskt gått ganska snabbt här nu de sista dagarna. Lite vitsippor. Det här är en annan ros. Den heter nu Therese. Ja, nu står det still. Ros direkt. Jag kanske skulle ta här nu och gå runt och klippa rosorna. Ta bort det. Det är ju buskrosor jag har bara. Alltihopa. Men ta bort det som är dött och gamla blomställningar. Blåbären behöver jag också ansa, och det är mycket kirskål här ser ni, så måste någon gång täcka och lägga över lite bark eller någonting. Ja, svartvinbärsbusken är fin i alla fall. Lite något dött där också så. Och så här kommer ju hallonen för fullt. Det kommer nya skott i alla fall. Och lite gamla är det då som kan ge lite frukt i år. Vet jag inte heller om jag har sagt att jag har satt en vidje hortensia här. En vit. Som jag har grävt upp i en annan gammal trädgård. Och det kommer i alla fall lite blad på pinnarna här. Fördelen med att det har varit torrt här nu då, det är ju att jag har inte sett så mycket sniglar. Men jag fixade till lite. Det var nästan slut på vatten här i dammen. Så att där har jag rensat lite och fyllt på vatten, och då hittade jag en snigel där. Och jag har hittat under brädor och så några gånger. Men de har varit så pyttesmå så det har varit svårt att säga om det var mördarsniglar eller om det var åkersniglar. Katten, eller speciellt Sune, vill ju gärna gå och dricka i dammen. Trots att han hade en vattenskål med rent vatten så gick han här och slickade ner på botten. Jag har sina idéer, djurerna. Pionerna här har börjat komma upp också. Och tistlarna med. Och så har vi hammocken där.
det är ju den som vill njuta i sin trädgård ska ha en hammock. Det är jag, min bestämda uppfattning. Men spaljén här har ni ju sett, va? Tror jag. Jag gjorde en liten efterlysning här på vad jag ska göra med de här vassa. De sticker ut. En del tycker förstås att jag ska kapa av dem, men jag har ingen sån metallsåg. Och jag köpte träkulor nu, men de var lite små i hålen, såna med halvt hål. Jag tänkte man kunde måla dem i glada färger. Vi får se om jag kan få upp hålet lite med hjälp av någon skruv. Så att de går att skruva på här sen. Ja, jag sa det på Instagram så hade jag efterlyst lite idéer. Titta, nu har han hittat sin favoritplats här. Jag kanske ska sätta mig där också. Så där, kan jag sätta mig hos dig, Sören? Ska jag göra det? Ja, kan vi sitta och mysa här ett tag, du och jag? Ja, det kan vi väl göra. Ja, vi får ta och mysa lite granna. Ni ser att det händer lite grann, även om det är mycket kvar att göra. Men jag kände ändå att när det gäller försäljningen att jag är på gång. Och nu jobbar jag ikväll. Sen är jag ledig i 2 dagar så jobbar jag på fredag. Och så på lördag morgon så börjar jag bära ut allting. Så att det är lite städning också där då i butiken. Jag har ju mera trädgårdsmöbler där. Så att det ska bäras fram här, tömmas på de grejerna och så får man borsta och försöka få undan allt damm. Kanske ta ner dammsugaren också till och med. Inte för att man kan ta på golvet för det är ju grus, men man kan köra lite så, spindelnät och på bänkarna och borden och så. Jag har funderat lite grann på om jag ska försöka återuppta den andra engelska kanalen som jag gjorde ett försök med förra våren. Jag började i januari förra året. Men sen så insåg jag att jag hade inte tid liksom för det. Och jag jobbade ju mera då. Dagtid och så att det var lite svårt att hinna med allt som jag ville göra. Men nu så jobbar jag ju lite mindre och jag jobbar mera obekväma tider. Som gör att jag har ganska mycket dagtid liksom hemma här. Som jag tycker känns väldigt bra faktiskt, att det funkar bra. Och då kanske jag skulle kunna försöka dra igång den där engelska igen. Man, jag får ju alltid liksom då uppdatera mig vad saker heter på engelska då. Blommor och sånt. Blommor och grönsaker. Men då kanske jag skulle kunna göra så att jag har garden tour liksom på den kanalen. Så att man ser liksom hur det utvecklas här, så vi får se om jag gör ett försök. Om jag inte hinner den här veckan så hinner jag nog nästa. Och försöka få igång med lite mera engelskspråkiga tittare. Och ni får ju också vara med förstås, naturligtvis. Men då kan det ändå bli lite sådär att det blir lite olika inslag. Så att jag inte kör samma. Men ändå att det inte ska bli för mycket extra vete. Jaha, då fick ni en liten uppdatering här nu då i alla fall och då får ni väl får vi säga hej då, Sören och jag. Och så får vi se vad vi ska hitta på här nu, vilket vi ska börja med. Vi får väl börja med att redigera filmen och lägga ut den. Så att alla får träffa dig, Sören. Ja. De gillar ju när du är med och Sune också. Så är det. Tack ska ni ha. Och tack för att du tittade. Så ses vi snart igen. Det gör vi ju. Ja. Ska du gå ner då från mitt så kan jag resa på mig. Åh, hej.